is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my Medan jag skyndade mig efter svartsägg. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my... Hej, jag sa nog inte ens hej igår, men jag är på läger nu. Jag har fått en glass på läget för jag har superhjälpt hemma och jag har gjort några superhjälpt uppdrag och fått superglassen där. Men jag är på läger och jag tänkte ja, att ni får följa med mig i den här videobloggen på läget i alla fall. För det ska jag skulle komma. Och så ska den ju upp. Så är vanligt typ på onsdag. Ja, vi ses. I just need you. I don't know what it is you do. I just want you. I just need you. I don't know what it is you do. I just wanna love you. Just wanna hold you. Just wanna be with you till we grow old. Just tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. Hej, nu är det nästa dag. Jag håller på och packar. Har packat ner lite saker här och så. För idag är det söndag och vi ska åka hem från lägret. Lite tråkigt, men så är det varje söndag. Men vi har faktiskt inte haft något vatten här, så det har knappt gått och gått på toaletten och så. För det var något fel på vattnet som ligger där borta. Vi har ju egna vattendunkar där borta, men nu har de fixat det så nu kan det egentligen duscha. Bara lite jobbig grej och det hände samma sak på en sommarvecka för ett tag sedan. Då var det en jobbigare eftersom det var längre tid. Ah, ja. Men nu får jag följa med. Hej. Det är måndag. Jag kom hem från läget igår. Och var så trött att jag inte orkade någonting. Alltså jag bara la mig ner i sängen typ. Jag var så trött efter läget. Men idag har jag ingen skola. Men ja, ni får följa med mig idag. Får se om det blir imorgon också. Vi får se lite vad som händer. Men nu ska jag gå och handla i alla fall. Handla en sladd till
min mobil. För jag har bara en och ja, det är svårt. Ja, hej. Och så har jag kommit hem för ett tag sedan. Klockan är väl 12 tror jag. Jag var i skolan ja, ett tag i alla fall idag. Och ja, klockan är 12. Det är... vad skulle jag säga? Det är tisdag idag. Och det här blir ju sista dagen jag vloggar. Jag vloggade inte så mycket igår men ja, ni får stå ut. Det blir kanske en lite kortare vlogg. Men ni får följa med mig. Hej. Sitter jag här igen. Det är onsdag och jag vet inte ens om ni ser mig för den här solen. Men jag tänkte avsluta videobloggen i alla fall. Hoppas ni gillar den. Lämna gärna en tumme upp och så om ni gillar den så får ni ha det så jättebra. Så ses vi.